till marken här. Ja. Och plogen då, den vänder jorden. Vänder ner däckdelarna. Och vänder upp jorden. Till det som är plöjt. Det sparar vi en halvning på. Och det är inte så komplicerat att plöja. Det är bara att gå ner med framhjulet i det. Sist är det sista skäret. Och den åker med. Det här är då en fyrskärig växelbro. Vilket innebär att jag när jag vänder på väntingen, kör drag i drag. En vanlig T-plog, en gammal plog, den måste man lägga upp en plogryck och grejer. Och sen fria, sväva två olika sidor. Ja, plogen står då ju av vändskivorna där, det är de stora. Och sen på dem sitter det ju ett skär, det är det långa. Säga, som man ser övet här nu. Och på den sitter en spets i fronten som skär ner. Och framför det så sitter ju de överredskapet eller högkommar, om vi kallar dem skullrist på de där kallar dem. Förra frågan hade vi ju skivristlar på. Nu ska vi vända här. Den är ju bete. Det är ju helt enkelt den här framfoten. Och
och sen är det stora landsvägen på 400. Lite band på grund av det när det är gammalt. Sen ser man majs här också. Och den här har vi haft majs på sen, ja, vad kan det vara? 2011, 2012 kanske. Den biten var majs på längst, den tog vi bort i år. Den blev det vågkorn på istället. Jag får väl be om ursäkt för att det rör sig lite mycket i den här videon, men det är lite svårt att sitta still, det gungar och har sig och måste använda bägge händerna rätt ofta och sådär, men det är ju rätt så bra ändå. Extremt torrt här. Vad är för datum idag? Det är den 14 maj. Och så här tidigt har vi varken jag eller pappa kommer ihåg att det har varit så här så tidigt. Dåliga skördar har vi ju varit med om, men i år kommer det bli extremt dåligt. Men ni ser på ena skäret, det har inte gjort den släppt redigt. Nästa gång.